Då var alltså tredje fighten från Nova MMA som ska ta sig an kampsportcentret Linköpings Johnny Andersson. Tunga grabbar här. Då är vi igång. Robin har en stående bakgrund. Han har varit med i Sancho-landslaget. Tagit ett EM-guld där. Så jag tror vi kommer se han försöka hålla matchen stående. Sprawling brawla. Har presterat riktigt fint på senaste internationella mästerskapen. Förlorade på split decision mot regerande världsmästaren. Wow. På EM i Rumänien. Har 7-7 i rekord. Medan Johnny Andersson kom in på ett lite mindre erfarenhet med 3 vinster och 1 förlust. Ja, huvudspark där. Och Johnny kommer alltså ner från tungvikt där han har tävlat tidigare. Så han har storleksövertaget, ser vi. Fint knä från Robin. Johnny, har vi hört, ska han helt vidrig fysik. Drar över 300 kilo i marklyft. Sanslöst. Ser man för användning av den styrkan här när han ska försöka eventuellt ta ner det på marken. Ja. Robin är bra på att undvika att bli nedtagen. Och även om man får ner han så är han väldigt bra på att scramble upp. Ja. Han är svår som fan att hålla ner. Och stark i clinchen. Så vi får se om Johnny kan, som du sa, få dra nytta av sin styrka på gymmet. Ja. Johnny går på en late trip. Robin försvarar bra. Ja, Johnny blöder lite från näsan. Fortsatt mot buren här. Första ronden bestod till mestadels av mycket clincharbete. Så Robin plockade hem den. Ja. Han var den som var lite mer aktiv. Jobbade med knän fint. Satte ett riktigt bra knä inledningsvis i ronden. Som vi ser där så blöder Johnny något från näsan. Och där matchen slut. Ja. Jag tror det är någon skada som Johnny Andersson har flaggat för. Så Robin Larsson. Ja, grattis. Fem den här matchen. Ja. Ska vi se om vi får någon mer info om det här. Jag tror hans biceps har gått av. Bicepsfästet eller något. Ja, nej då. Har vi från domaren här. Väldigt tråkigt. Ja, domaren bryter alltså matchen. Segern går till Robin Larsson. Tråkigt. Jag hade väldigt tråkigt. Ja. Aldrig kul med skador förstås. Nej. Oavsett vilket sammanhang de uppstår. Hoppas att Johnny kommer tillbaka till buren inom en snar framtid och att skadan inte är så allvarlig ändå. En stor applåd för de här herrarna.
Denna match slutar tyvärr på grund av en skada för en avsliten biceps. Vinnare i röd ringhörna, Robin Larsson! En stor applåd för de här herrarna. Du måste stanna kvar, det är nu du ska njuta. Han, du blir trött? Nej. Grattis! Hur känns det? Men det känns riktigt bra. Lite av den matchen jag hade förväntat mig, tyvärr skada. Sånt händer, det är en sån sport. Han hade riktigt tight clinch, det var liksom bara inte ge något utrymme. Riktigt nöjd. Så bra ut, tycker jag. Bra! Ser bra ut för framtiden. Vad ser vi där? Vad ser vi i framtiden, Robin? Nu lägger jag mig i camp. Det är VM om 3 månader. Och då är det bara... Det är guldet. Det ska hem till Sverige. Det ska ingen annanstans. Det ska inte till Bahrain eller någon som låtsas vara från Bahrain. Utan det ska till Sverige. Robin, ett stort grattis och lycka till! Vi syns väl i samma sammanhang.